God dag och välkomna till ett nytt spännande avsnitt av Göteborgsbyggen 2026. Vi börjar så sakta i Gamlestaden. Vi ser att bron över floden Säveån knallar på gott och vi ser även att Hornsgatan verkar ha fått en ny beläggning. Det är ju rätt så intressant. Vi ser här hur SKFs gamla huvudkvarter har fått ännu en våning, den 5:e. Det är ju rätt så spännande om det blir fler. 6 stycken tror jag har läst någonstans. Jag har mer eller mindre tvingats till att köpa en ny dator och det har ju då fört med sig både det ena och med det andra. Mina filer, mina videofiler och mina, i det här fallet nu, audiofiler har funnits lite överallt. Och jag vet att en del av er där ute gillar att jag ber om ursäkt och då gör jag det nu igen. Jag ber om ursäkt för att det har tagit lite tid att få ut ett nytt spännande och avslöjande avsnitt. Nu kör vi! Här ser vi den gamla bekantingen Olskrokens planskildhet och vi hänger ovanför Gullbergsmotet och Olskroksmotet. Den gamla bron över E6an ser ju annorlunda ut än tidigare. Den har fått en rosa plutt bredvid sig. Vad vi ser här är den gamla enspåriga järnvägsbron över E6an som ju numera har ersatts av en tvåspårsbro. Vi väntar ju alla på att spåren ska kopplas ihop in i Gullbergstunneln. Här ser vi en rosa sak och vi ser även att det södra spåret verkar vara ihopkopplat hela vägen in i tunneln under Gullberget. Det är ju så spännande så att man alldeles vibrerar. Järnvägen i tunneln under Gullberget är en komplex teknisk anläggning som består av flera samverkande system för att tågen ska kunna rulla säkert. Man brukar sammanfatta dessa delar som BEST, bana, el, signal och tele. Vi glider in så stilla över Götaleden, E45 och vi tittar på överdäckningen av just Götaleden. Här hade jag då faktiskt fått in mina fyrkantiga pluttar som då ska representera ungefär vad man kan tänka sig att kommande bebyggelse ska se ut. Men tack vare datorbytet försvann det mesta av min data. Så jag får be om att återkomma vid senare tillfälle. Det skadar aldrig att uppdatera sig om hur det ser ut i dagens läge.
plattform för klimatneutralt byggande har fått en kraftig skjuts framåt genom medfinansiering av EU:s regionalfond. Stödet möjliggör bland annat 4 innovativa pilotprojekt inom byggsektorn där nya lösningar och affärsmodeller testas för att minska klimatpåverkan. En av piloterna är Vasakronans projekt Kaj 16 i Lilla Bommen här i Göteborg. Den blir en av Sveriges största kontorshus i trä där 12 av 16 våningar byggs med stomme. Den cirka 150 år gamla Skyen utanför Göteborgsoperan förstärks och rustas upp för att stabilisera konstruktionen och möta framtidens klimatförändringar. Arbetet inkluderar bland annat höjning av kajnivån för att klara högre vattennivåer, eldkantsskydd och modernisering av infrastrukturen för ökad hållbarhet. Andra sidan älven byggs det också nya saker. Här läser jag innantill från Göteborgs hemsida. I maj 2026 öppnar en helt ny mötesplats för mat och kultur upp i Göteborgs hamn. Vassen Market. Vassen Market ligger mitt emot Stenpiren i centrala Göteborg och man kan enkelt ta sig dit genom att hoppa på gratisfärjan 287 som går direkt från Stenpiren. Jag misstänker att det är den mycket elegant färgade byggnaden vi ser där. Vi kan förvänta oss matstånd, barer, butiker, tatueringsstudio, aktiviteter och kultur därtill. Oj då. Stora Bommen så fortsätter mullvaderna att förlänga Västlänken under Stora hamnkanalen. Vi tar och vrider upp drönaren österut här ovanför Packhusplatsen. Jag tror också att gatan, det som vi ser kvar av det hela, heter någonting
jättefin Sankt Eriksgatan. Och operan visar upp sig i all sin glans. Vi glider här in ovanför Lilla Bommen. Och själva centralområdet som håller på att exploateras utöver det sedvanliga. Vi ser Granncentralen och Park Central ser väl alldeles förträffliga ut. Vi ser här hur Götaleden överdäckas och jag ska försöka få in några av mina fyrkantiga pluttar. Det gick så där. Jag kan återigen skylla på datorbyte och redigeringsprogram och förvirring av diverse filer. Här kan vi i alla fall få en uppfattning om vilken sorts space saker och ting tar. En liten sväng ovanför operan skadar heller inte. Här glider vi över den mäktiga Göta älv. Vi har Hising Island på den högra norra sidan och således har vi fastlandet på den vänstra södra sidan. Vi ser hur fint Stena-båten ligger vid sin kaj. Bakom Jutlandica så kan vi se hur Higabs masthugget väst snart är färdigbyggt. Det är ett multifunktionellt hus på 9 våningar som ska innehålla parkeringshus, sporthall, butik, kontor och restaurang och event- och konferensverksamhet. Här ser vi en visionsbild av den kommande restaurangen på den 9:e våningen. Strax norr om den nya Masthuggsparken, som i sin tur ligger strax norr om Masthuggstorget, byggs ett nytt kulturhus där vi ska minnas den gamla revyartisten Sonja Hedenbratt. Helt enkelt Sonjas kulturhus med allt vad det nu kan föra med sig. Ja, här kan vi ju se att Göteborgsbyggen inte enbart nyttjar cykelkraft eller apostlahästarna utan vi nyttjar även Göteborgs eminenta färjeservice. Här flyger vi inte bara lågt utan även baklänges på Masthamnsgatan. Ja, det vet du tusan hur det gick till.
på steken och så kan vi se hur Masthamnsgatan har förändrat sig. I alla fall från vad jag själv minns. Vi får naturligtvis inte glömma Masthuggets halvö. Det är ju oerhört spännande. Trots att det råder lite grekiska tider just nu. Er man är naturligtvis på plats så snart det börjar snickras igen. Här läser jag innantill på Göteborgs hemsida. Kvarteret Johanna. När Göteborgs befolkning växer kan vi få ännu mer stadsliv i centrum. Kvarteret inom Vallgraven 12, granne med Brunnsparken, planeras bli ännu mer tillgängligt och aktivt. Tanken är ett centrumkvarter med en mix av kultur, nöjen, kontor och butiker samtidigt som de kulturvärden som finns i området bevaras. Här i det röda glappet mitt emot Brunnsparken låg den en gång så eminenta restaurangen Johanna. Jag minns goda middagar, bekväma Chesterfield-soffor och god konjak. Så pass, här glider vi in över World of Volvo. Men det bryr vi oss inte om så mycket, utan det är Lisebergs badpalats Oceana 2.0 som vi koncentrerar på oss på. Den lär stå invigningsklar till badsäsongen 2027. Det ger oss 8 månader att komma in i badbyxorna igen. Jag har precis alldeles nu bestämt mig för att fortsättningsvis använda mig enbart av drönarens automatiska kamerainställningar.
Det är en väldigt fin kamera som min drönare är begåvad med, en Hasselblad no less. Men dess potential och möjligheter överstiger mitt förstånd. Jag har hittat knappar att skruva på, men dominoeffekten har varit förödande. Däremot så vet jag hur jag kan klistra på lite extra färg i redigeringsprogrammet, och det kommer jag fortsätta med, för jag vet hur man gör. Det är ju inte säkert att det blir bättre, men jag tycker det är roligt. Då är vi raskt tillbaka på Hisingen igen, Säterigatan på Eriksberg. Här ska det byggas cirka 1100 bostäder, ny förskola och verksamhetslokaler samt gator och parker. Bebyggelse i 5-7 våningar planeras mellan Bratteråsberget och Celsiusgatan samt ut med Säterigatan och Östra Eriksbergsgatan. Bebyggelse möjliggörs tack vare att hamnbanan nu är förlängd i tunnel. Nu när jag cyklade förbi här på Herkulesgatan tyckte jag såg ett spännande bygge. Ni får själva avgöra. Jag vet inte ens om det var värt drönarfärden. Vi passar på att njuta av bilderna och höjden. Ser ju väldigt prydligt ut. Har ni hängt med så här länge så får jag tacka för ett absolut visat intresse. Stort tack ska ni ha.